Denna genomgång beskriver grundinformationen om nya HSA-admin på en övergripande nivå. För att ta del av hur man som administratör genomför specifika moment hänvisas till respektive informationsfilm. När man loggar in i nya HSA-admin visas startsidan. Den innehåller information som förvaltningen lägger ut centralt. Driftsinformation, tips, etc. Startsidan visas alltid vid inloggning och går enkelt att hoppa tillbaka till oavsett var du befinner dig. Nya HSA-admin består till vänster av en eller flera trädvyer, till exempel mina enheter och hela HSA. Vi återkommer senare kring vad de olika trädvyerna innehåller. I mitten finns själva arbetsytan där man arbetar. Det kan till exempel vara när man redigerar en enhet, skapar en person eller söker efter information. Arbetsytan består av ett antal flikar med ett namn som beskriver vad som hanteras. Längst till höger visas genvägar och hjälp och exempel. Genvägar är snabblänkar till de underflikar eller paragrafer som grupperar ihop ett eller flera attribut. Med attribut menas egenskaper, till exempel ett telefonnummer. Om man är inne och administrerar en enhet så kan man genom att klicka på genvägen 1177 hoppa till de attribut som gäller för 1177. Hjälp och exempel innehåller hjälptexter som visar mer detaljerad information om ett attribut där man är inne och redigerar, skapar eller söker efter information. Hjälptexterna innehåller beskrivningar av vad attributen ska innehålla och i vissa fall även hur du gör för att administrera. Klickar man på ett attribut på fältrubriken eller i själva inmatningsfältet så visas hjälptexten för det aktuella attributet. Längst upp till höger visas nya HSA-admin huvudmeny. Den innehåller valen Visa träd, Om CDA samt Logga ut. Menyvalet Visa träd innehåller de trädvyer som inloggad administratör har rätt att se. Det går att klicka ur kryssrutan för visning av ett träd och då försvinner den från trädvyn till vänster. Valet ligger sedan cachat, det vill säga sparat i administratörens webbläsare. Det normala är att man har sina träd uppe för visning, det vill säga rutorna ikryssade för respektive träd man har rätt att se. Men i de fall man har flera träd och endast kommer att arbeta med ett träd så kan denna funktion vara användbar. Menyvalet Om CDA innehåller teknisk information om vilken aktuell version av HSA-admin som körs. Du som administratör behöver normalt inte bry dig om den. Menyvalet Logga ut används för att logga ut från nya HSA-admin. För att gå in lite mer på detaljer kring trädvyerna till vänster så finns det som sagt var ett antal olika trädvyer. De vanligaste som alla administratörer ser är träden Mina enheter och Hela HSA. Trädet Mina enheter listar de enheter där man är utpekad administratör och har rätt att administrera uppgifter. Där visas endast dessa enheter och dess underliggande objekt. Med objekt menas enheter, funktioner, personer och medarbetaruppdrag. Trädet Hela HSA visar all information i HSA uppdelad i första nivån på län eller organisation. Där du inte har administratörsrättigheter ser du informationen men kan inte ändra någon information. Du ser inte heller skyddsvärd information som till exempel personnummer eller förskrivarkoder. För att veckla ut en enhet vänsterklickar man på den vita pilen framför namnet. En redan utvecklad gren blir då markerad med svart pil.
Ett objekt har en ikon, det vill säga en liten symbol framför sig som visar vad det är för typ av objekt. Till höger om ikonen visas namnet för objektet, till exempel namnet på en enhet eller en person. Samtliga ikoner visas sist i denna informationsfilm och vi förklarar då också vad de betyder. Vid högerklick på ett objekt i trädet visas trädmenyn. Denna meny används för att aktivera de olika val och moment som du har rätt att göra. Det kan vara olika val beroende på om du har rätt att administrera objektet och beroende på vilken administratörsroll du har. Enkelsök används för att snabbt kunna söka fram ett objekt i trädet. Sökning görs då under en enhet där valet är aktiverat. Menyvalet Skapa visar de objekt som aktuell administratör har möjlighet att skapa under just denna enhet. Till exempel Skapa enhet, Skapa funktion, Skapa person utan personnummer eller Skapa vårdmedarbetaruppdrag. På vissa objekt visas inte något skapa-val. Det kan till exempel bero på att det inte ska kunna gå att skapa något objekt under vissa typer av objekt. Till exempel under en person, en funktion eller ett vårdmedarbetaruppdrag, då alltid dessa är löv. Menyvalet Skapa från mall används för att skapa ett vårdmedarbetaruppdrag utifrån en mall. Detta menyval visas endast om organisationen har definierat några vårdmedarbetaruppdragsmallar. Menyvalet Redigera innehåller för de flesta administratörer endast ett val. Redigera enhet eller redigera person. Menyvalet Memorera används för att markera ett eller flera objekt som man sedan önskar flytta eller använda för att peka ut som verksamhetschef. Eller, om det är en enhet, peka ut som vårdenhetens ingående enheter. Menyvalet Flytta hit dens upp när man har memorerat ett eller flera objekt. Klicka på menyvalet Flytta hit på den enhet dit objektet eller objekten ska flyttas och ett fönster öppnas där man ser de objekt som är memorerade och kan flytta dessa. Menyvalet Uppdatera, ladda om används för att läsa om trädet, det vill säga göra en uppdatering av den aktuella enheten och alla objekt därunder. Detta är användbart då visningen i trädet hamnat i osynk eller om ett nyskapat objekt inte visas. Menyvalet Detaljerad sök används när du vill kunna söka på flera olika attribut än vid enkel sök. Du kan söka efter person eller organisation, enhet, funktion. Menyvalen som börjar med Visa, till exempel Visa enhet, Visa person, används för att endast se informationen på ett objekt. Men du ser inte skyddsvärd information som till exempel personnummer eller förskrivarkoder. Detta menyval visas även på objekt där man inte är administratör. Menyval Ta bort visas bara när du har rättighet att ta bort ett objekt. Saknas menyvalet eller är utgråat, det vill säga att det inte går att välja, så kan objektet inte tas bort. Det kan bero på olika orsaker. Se handboken för HSA-administratörer för mer information. Menyvalet Arkivera används för att arkivera en vårdenhet eller en vårdgivare. Detta ska endast göra av en HSA-ansvarig eller ställföreträdande HSA-ansvarig, då det är viktigt att det sker med rätt mandat och på rätt sätt. Annars riskerar organisationen att bryta mot patientdatalagen. I nya HSA-admin finns olika ikoner eller symboler för olika typer av objekt. Här ser ni till exempel ikonen för person, enhet, funktion och vårdmedarbetaruppdrag. Om ett objekt är dolt blir ikonen grå med ett streck över, som du kan se. Till exempel en dold enhet.
Det finns också några specialfall. En enhet eller organisation som är vårdgivare ser ut så här. Ett hus med tjocka väggar och tak. En enhet som är vårdenhet ser ut så här. Med bara tjockt tak. Om en vårdgivare eller en vårdenhet är arkiverad ser den ut så här. Ett hus med kryss. Personer som tagits bort ur HSA men fortfarande med giltigt certifikat får denna ikon. Särskilda ikoner visar också om personen har ett passerat slutdatum eller om personens slutdatum ännu inte har inträtt. Och då ser det ut så här. Tack för att du har lyssnat.